Tjena allihopa! Som ni säkert har läst redan så ska vi idag ta upp där vi en gång slutade för 8 år sedan. När vi hängde med Kasper Hedlund när han förberedde sig för en SSL-match. Vi ska göra samma sak idag. Och vi ska faktiskt göra det med en Mullsjöspelare, Sebastian Palmqvist, en av Sveriges absolut bästa centrar. Vänta på oss på jobbet, för idag ska vi få följa med Sebastian när han förbereder sig för matchen mot Pixbo ikväll. Men nu är det först hans jobb, så tar vi det därifrån. Nu är vi på plats utanför Sebastians jobb. Han jobbar på någonting som heter Svedor. Jag vet inte vad det är riktigt. Klockan är 11.06. Vi går in och kikar vad han gör. Tjena! Tjena, tjena! Välkomna! Hur mår du? Bra. Och själv? Nej, det är bra. Det är bra. Härligt. Är det här du jobbar? Ja, Svedor. Swedor. Vad gör ni här? Säljer dörr. Dörr? Okej, okay. Då går vi in och köper en dörr. Ja, det är antingen bara hänga av sig här eller så tar du med bort till min fina plats här borta. Så här ser du. Lite kök. Man använder ju ganska mycket. Vi kör ju alltid matlådor. Ja, ni gör det? Ja, alltid. Bara preppa inför träningar och matcher och så. Sen annars så har vi en avdelning på den sidan. Vi har ju en våning under också. Okay. Som vi har lika många som sitter och jobbar. Sen sitter vi här annars. Öppet landskap så. Ganska gott. Ja, och jättefint ju. Så, ja. Så har vi något liksom kontor här också lite så. Sen är mina kollegor som sitter en hej, där hej. Och så har vi två killar här. Och, tjena mars. Hej. Och här har jag min plats, min fina. Ah. Så här sitter jag och jobbar och försöker i alla fall sälja dörrar. Har du sålt någon dörr idag? Ja, men jag har i alla fall lagt några order. Man försöker så gott det går. Ja, jag förstår det. Men hur lätt är det att jobba samma dag som man ska spela match? Alltså ganska skönt skulle jag säga, så här, på ett sätt att man fokuserar ju mer då på något annat. Mm. Istället för att bara gå och tänka att okej, nu är det match och vad ska man göra och sådär. Ja. Så det är ganska skönt att liksom kunna smalna av och sen liksom när det väl är kanske någon timme kvar, att då är det, liksom, då är det fokus på matchen. Men att nu ha någonting vid sidan, för jag tror att skulle man bara ja, men gå och tänka på matchen hela dagen så blir man nästan galen tror jag. Du är liksom inte nervös nu? Nej, inte, alltså man tänker som sagt inte på det, utan det är som sagt, det är skönt att ha någonting vid sidan. Då har man lite andra saker att tänka på. Så man tänker inte alls på det nu. Okej. Okay. Men och hur mycket jobbar du normalt? Jobbar du 100% eller? Ja. Ja, du jobbar 100%. Ja, vi får ju oftast flexa ut lite tidigare. Jag och ja, men Martin Bergbäck som vi spelar med då. Vi får oftast stämpla ut lite tidigare för att vi ska hinna ut till Mullsjö så här. Ja. Men 100% är det annars. Okej, okay. Vilken tid ska vi gå idag? Vid 12, va? 12? Ja. Åka och käka? Ja, dra och käka. Och så kommer några grabbar till från laget. Så okay. Det är jag, Bergbäck och så kommer Malmgren, Leo Olsson och Joel Ingesson. Okej. Okay. Det blir i alla fall några stycken. Ja. Vill du hjälp med någonting eller? Tror du det? Ska vi se hur det funkar? Helg då. Hur gött är det med halvdag då? Jättegott. Och så fredag också på det. Och ja. Match. Ja, och att det snöar ute. Och att det snöar ute. Vilken kombo. Ja. Det kan bara bli hur bra som helst. Ja, men det tror jag. Det känns så i alla fall. Vart är vi på väg och ska käka någonstans då? Tortellini heter det. Så vi ska möta upp några grabbar i laget där och ta oss en pasta, tänker jag. Om man inte vill ha pizza då. Det blir ju inte för oss som ska spela i alla fall, men... Nej, jag kör också pasta. Jag skulle aldrig äta en pizza. Ja, har de bra pizza där? Alltså de är lite så här inte stenugnsbakade så, men nej. Om de inte har det nu förresten, för de har gjort om det till lite mer restaurang, så ja. Det kan vara så. Inte helt fel. Inte helt fel faktiskt. Det är ju ändå fredag. Ja, absolut. Absolut. Vad var det? Hur smakar maten? Tyckte du var gott? Jättebra, eller? Jättebra. Käkar du alltid pasta inför match eller kan du liksom köra lite potatis med något? Nej, det blir oftast pasta. Ja. Det är min grej. Potatis och ris är inte så... Även om jag tycker väldigt mycket om det så pasta har alltid varit min grej. Du, det var kul att du hade dina klubbor hemma. Det vet jag ju att våra tittare alltid uppskattar. Jag har ju fått... Jag har pratat med Andreas som vi håller i kameran, Andreas på Oxdog. Han säger till mig att du kör
Ja, det känner jag direkt här. Du är sveoval. Ja. Det är ju alltså den mindre varianten på oval, tunnare. Mm, stämmer. Varför gör du det? För det är ändå inte helt vanligt. Alltså, det var första gången som... det var förra året som jag började med det. Ja. Och det var faktiskt... Så fort jag testade den kom jag ihåg att jag sa just till Andreas att det här är någonting som jag kommer köra med. Ja, men om man bara kan få testa den och så. Och sen när jag väl hade den i handen så var det liksom typ det bästa jag haft. Vet inte vad det är egentligen. Jag trodde först att det skulle vara så här att, men det kan kännas lite, för den vanliga ovala gillar jag inte alls lika mycket. Nej. Men den här var liksom perfekt, att det är inte för mycket, inte för lite, men man känner ändå hela tiden att den sitter så gott i handen. Jämfört med en rund tycker jag inte man får samma, man får liksom inte samma känsla av det. Jag måste faktiskt säga att om jag skulle börja innebandy igen, så skulle jag kunna tänka mig att köra sveoval. Mm. Verkligen. Det skulle jag rekommendera. Ja, men du har inte jättemycket böj. Ser man den någorlunda där eller? Alltså jag ska ändå säga att jag har nog faktiskt hockat upp lite mer med åren som har gått. Tidigare så spelade jag helt rakt egentligen och nu har det blivit lite mer. Men det är inte överdrivet mycket. Nej, verkligen inte. Gör du någonting med hocken? Ja, jag brukar ju, i och med att det är ganska mycket förskålat, eller så här, grundhocken är ju ganska så skålad tycker jag. Och just i hälen så brukar jag brukar alltid värma det och försöka liksom skåla ur dem lite grann. Och sen ändå trycka ner det lite så att man har lite känsla också så. Men inget egentligen överdrivet. Om det är en bra förhook så använder jag den. Men skåla ur den, vad betyder det? Är det liksom att du trycker... Ja, precis. Platta okay, till det lite platta mer. Platta till ja. Själva skålningen ja. Typ. Ja, okej. Okay, för er där hemma, det är alltså en Oxdog Hyperlite med 27 flex. Och FSL MBC2 blad. Ja, exakt. I den här kopparfärgen som inte är populärast på klubbhuset.com. Men den kör du med? Ja, jag var också lite faktiskt lite skeptisk i början till färgen. Så speciellt nu när det är liksom den röda på skaftet så tänkte jag att det är inte heller det snyggaste kanske tillsammans, den blandningen. Men jag har blivit också helt fast i det här bladet att jag tycker den gör sig så bra med bollarna. Ja. Att antingen om det är vit eller den gulgröna så syns den så pass tydligt. Så det är skönt att veta vart man har den. För jag gillar inte alls att spela med vitt blad till exempel om man har vit boll. För då ser man inte riktigt vart bollen är, utan att titta på den så liksom känner man här vart man har bollen. Okej. Okay. Också väldigt tydligt här. Jag ser att du har märkt upp dina klubbor. Jag står med klubba nummer 2. Du hade ettan. Här är ettan, ja. Det är ettan. Det är, det är viktigt. Jag såg att den var också absolut mest inspelad. Ja, det är korrekt. Och jag brukar byta blad ganska ofta för jag gillar inte att ha dem så... Egentligen så pass nedslipad eller använda liksom. Utan jag tycker också, speciellt när man tekar och lite sådana saker, så tycker jag att det är ganska viktigt att ha ett styvt blad som är lite hårt. Här, kolla, det här var ju kul. Men du har ju coachtape under. Ja. Har du det under din grepplinda där med? Jag kör alltid det. Jag tror att jag fick det från Kasper Hedlund första gången. För han körde ganska så tjockt. Och det jag gjorde var att jag tar alltid ett varv först bara uppe. Och sen ett varv hela vägen ner så. Så att man får lite, men inte för... Jag vill inte ha det för tjockt, men ändå lite grann i alla fall. Okej, så det är liksom en sveoval plus kan man säga då. Ja, om man vill kalla det så, ja. Vad gör vi nu? Eller vi och vi. Nu är ju klockan... Den är 13.43. Vi ska åka härifrån 15.15, sa vi va? Ja, precis. Så nu är din rutin att du... Ja, men precis. Alltid efter... Om man säger en matchdag så ser det ut så att... Ja, men om det är som nu en vardag. Att jag jobbar så... Jobbar jag och käkar lunch och sen blir det väl egentligen efter lunchen som man börjar fokusera lite på matchen. Så då blir det ju att, ja men som nu var vi och käkade på ett ställe här i stan. Sen kommer man tillbaka, då brukar jag alltid ta en liten stund och gå ut och gå och bara lyssna kanske på en podd eller någonting och ha på sig lurarna så. Och få lite frisk luft. Sen går jag alltid in och duschar och fixar till mig så där. Sen åker man ut till hallen och jag gillar ju att vara där ganska så tidigt jämfört med de andra. Jag gillar att vara där och ha tid på mig och känna in omklädningsrummet och sen gå lite till gymmet innan. Så det du ska göra nu, det är att du ska gå en sväng. Men det blir ganska, vet du vad, och så lyssna på en podd, det blir bra. Då ska du få sköta dig själv en liten stund när du gör det. För jag såg att chefen har mejlat mig. Så jag måste svara honom. Så då kan vi ses här igen om, vad ska vi säga? En timme? 30 minuter? 40 minuter? Ja, 30 kanske. 30 minuter? Okej, okay, då sätter jag nedräkning på min klocka. Promenaden är promenerad. Du, vilken podd är du lyssnar på när du är ute och resta? Tuttosvenskan. Tuttosvenskan, okej. Okay. Ja. Nu ska vi snart åka till hallen. Mm.
Kan du gå igenom vad som händer ifrån det att vi kommer till eran halv tills dess att det är matchstart? Kortfattat bara, så bara så jag får det. Ja, men exakt. Jag åker oftast en timme innan det är samling. Så idag blir det 15:15 ungefär. Och så kommer vi ut dit då, och då blir det bara byta om lite snabbt. Gå in i gymmet, köra några övningar så man känner bara att man är igång i kroppen så. Och sen har vi samling 16:15 då. Och sen därifrån bara rullar på med snackformationer och allting. Gym innan matchen? Det lät jobbigt. Men ja, det är mer egentligen bara vissa övningar så här för typ bålen och vissa axlar och ben bara för att komma igång. Så här. Inte något tunga typ marklyft och knäböj och så där, utan mer att komma igång. Inget ska vi käka någon mer gång eller? Alltså jag brukar alltid ta lite yoghurt bara sådär. Yoghurt eller typ knäckebröd, något så här lite lättare ändå. Okay. Och det är det som jag egentligen brukar käka nu. Det är ju match om 3,5 timme. Så det brukar vara ungefär nu innan min duschpaus. Okej, så du ska duscha också? Det är alltid den här. Bananyoghurten. Det är bra grejer. Det är bra grejer, ja. Så det är den. Och sen så brukar jag köra... Det är faktiskt en bra grej. Ibland så... Vi kör ju en müsli. Det här är en som jag inte vet riktigt vilket märke. Men de här. Det här är bra grejer. Chiafrö och havssalt. Och smula ner dem. Ta typ 2-3 stycken. Smula ner dem så i en skål. Det är någonting som jag tycker är jättegott till den där banan. Det ska vi kanske prova istället för de där. Det är någonting som jag kan rekommendera. Men du, är du hungrig nu? Alltså, det är mer så här, ska ni göra någonting? Jag vill gärna smaka. Mm. Grejen är att, som jag sa, att jag egentligen inte gillar så mycket att äta så tätt inpå. Så det vore perfekt med en lunch som är lite mer, alltså, ganska så tidigt. När käkar vi den? Det var ju runt... 12:30 kanske. Ett. Och då blir det bättre tycker jag att käka ganska mycket där och sen någonting nu bara för att få i sig. Ja. Men jag vill inte ha så mycket så att man känner sig mätt under matchen. Nej, okej. Om vi är med. Jag behöver bara jättelite. Ja. Så det här är det hemliga receptet med chiafrö och havssalt. Du, det är så här man gör för att bli Sveriges bästa center. När jag spelar i SSL så det kanske är att jag måste äta mer så här, i och med att jag inte blev det förra. Så? Det blir jättebra. Nej, men du blev det för 2 år sedan. Ja. Och det var väl kanske att jag åt mycket sånt där då. Gjorde du det? Jag vet faktiskt inte, men nu ska vi... Så gör jag alltid så. Bara mosa ner dem. Jag ska sätta händerna här så. Åh nej. Det är okej. Okay. Det är jag som städar sen som jag sa innan också. 5 sekunders regeln så jag kunde käka upp den. De var ju goda som de var. De är jättegoda, det där kan jag rekommendera i alla fall. Och så, som sagt, till den där bananyoghurten. Mm. Fantastiskt. Yoghurt. Men blir du inte hungrig precis innan match om du inte äter på 3,5 timme? Så här? Nej, egentligen inte. Det är mer att vi har ju ändå banan och lite choklad och annan frukt så där i omklädningsrummet. Mm. Så skulle det vara någonting där och sen annars får man väl köpa med sig någonting. Men det brukar jag ju inte i och med att jag känner att det här funkar bra för mig. Okej, skål då. Ja. Smaka så får du se. Mm. Oj. Gott va? Mm. Vad bra det passar ihop. Mm. Faktiskt. Er femma. Mm. Ni har fått skaplig kemi den här säsongen nu. Poängmässigt, Tarenius leder. Du har gjort mest assist i hela serien. Ja, det är väl... Assistkingen. Det är väl det jag får bidra med. För jag har ju 2 stycken framför mig som gillar i mål. Så vi passar ju ganska bra där och vi... Jag tror jag sagt det någon gång tidigare, bara jag vet inte vilket forum så, men att vi trivs bra liksom. Även om inte vi umgås varje dag utanför så blir det att vi trivs väldigt bra tillsammans. Mm. Och så är det väl egentligen med hela laget liksom. Varför kanske vi går bättre än vad många tror. Under i alla fall försången när folk tippar oss utanför slutspel och så här. Så vi har ett härligt gäng liksom som många bara trivs med varandra. Jag tror att det är nästan viktigare än vissa andra saker. Tror jag med. En liten dusch innan. Du, är det här det jag har tänkt på? Är det liksom matchkläder som ni ska ha på er? Kommer alla ha samma kläder? Inte riktigt. Vi har faktiskt några som vi har fått. Sen får man bara Puma eller så, inte konkurrerande, så är det okej. Liksom. Okej. Okay. Men det här är ändå din... Ja, det är faktiskt beroende på om vi har vunnit eller förlorat så, som jag byter lite. Och sådana saker har jag för mig ganska mycket. Det var en av mina frågor som jag hade. Är du liksom vidskeplig och håller på med mycket sånt? Ja, jättemycket. Har vi någon grej här hemma som... Nej, inte mer än bara rutinerna som jag har sådär. Det är sen när man kommer ut i hallen som allting börjar egentligen. Okej, då tar vi det när vi är i hallen. Ska vi åka nu eller? Ja. Ja, nu drar vi. Ja. Blir det bara du och jag? Och Leo Olsson. Leo Olsson.
Olsson. Jag tänkte om jag skulle ta ett långbyxor av mig. Jag kör det fortfarande utan. Kör shorts. Det är galet. Jag kan inte ändra på det alltså. Nej, det är sant. Har du shorts på dig nu? Nej, jag kör shorts när vi springer ute sen. På uppvärmningen. Men jag kände hagen där borta var kallt alltså. Då var det kallt. Mål eller? Tänkte jag mål då. Du tänkte det? Ja. Två? Ja, två. Så ja. Jag tror jag har noll poäng. Nej. Jo. Ja, men man behöver inte ge poäng heller. Bra panna. Exakt. Sådär tror jag. Hopp, hopp, hopp. Oh, det är Jollan. Han har ju gnällt om att han inte fått sina skor ju. Det är det han har gnällt om. Ja. Jättelänge med. Vad är det där? Nu ska vi alltså in och köra i gymmet. Ja. Som vanligt. Ja, vi ska in här. Vi ska in här. Så det ligger här. Här vårt fina lilla gym. Här under. Ah. Här är det. Så jag brukar mest hålla till nere i hörnet där. Och den enda faktiskt som brukar följa med här nu inför matcher. Det är vår målvakt Simon Lööf. Ja, det är det. Han brukar vara med lite och köra lite grann. Det är lite kul. Men vi får se om han kommer. Eller om det är för tajt i och med att det är så tidig match. Får vi se. Men det brukar vara jag och han som är inne i alla fall. På ungefär en kvart. Kvart 20. Hur rejält ligger den då? Ja, man försöker i alla fall. Alltså det är nog därför jag börjar med det. För att man känner att man är lite stel och seg och överallt. Men det är skönt att köra lite så och känna att man kommer igång. Liksom. För det är som sagt, man är inte 20 längre. Och det blir lite skillnad på de här åren. Det är alltid gott att bara, tycker jag, komma igång lite sen, så att det inte är den startsträckan sen när man väl liksom ska börja med klubba boll och så. Då är det rätt så skönt tycker jag att ha kommit igång lite själv innan. Så det är väl egentligen bara därför som jag brukar köra här lite. Hör dig. Och det är bara några övningar som jag brukar alltid köra, sagt, för att försöka få igång alltså bålen och bara typ alla olika muskler sådär, runt om. Bara så ni där hemma förstår hur vig du var egentligen där. Jag ska alltså gå bakåt. Det här kanske är bra för golfen. Ja, det här är jättebra. Det här skulle jag behöva göra oftare. Vet du? Jättebra att ha med både min yoghurt hemma och... Jag lär mig så mycket om dig nu. Det här är skönt med ju. Det är jätteskönt, ja. Där kommer han, som jag sa. Som jag sa, den enda kompisen man har här inne i gymmet. Ja. Målvakter brukar ju alltid vara lite knäppa. Ja. Det där är lite mer rejäla grejer. Ja, det är det verkligen. Jag sitter här och tar lite lugnt. Brukar med mig en kaffe in också. Ja, det är ju faktiskt. Det är ungefär så här det brukar se ut. En kvart, 20 beroende på hur man känner sig i kroppen och så. Vad det ska vara liksom. Men nu känner du dig liksom mjukare, inte trött, bara upp, lite uppvärmd. Och så kör man. Sen vi går ut och kör fotbollen ute och sen springer utomhus. Så kör man ju den delen och sen lite så här bara alltså, ljumskarna och lite sånt där. Och gärna annars med sådana band som man har, så här minibands. Och kör lite sånt och sen är man igång. Och det är bara för att liksom starta igång kroppen. Hallå Ingesan.
Har du redan skorna på? Okej. Okay. Alibi. Tjena grabbarna. Kappe, börjar vi PP eller med 500? Ja. Okej. Okay. Om vi börjar bara med frislag. Nej, bara ju mål typ. Nej, men jag tänker härifrån. Så som någon ställer upp. Om vi kör, du vet att Jolle. Jag där. Vi har Hedda. Per rycker på den. Muller går. Oj, oj. Vilken fredagkväll. Du, snabb fråga. Mm? Vad var det med klubban där? Jag såg att du ställde dit den precis i dörrkarmen. Det är ju egentligen, man har ju ganska många sådana tick. Så klubban är, det måste stå på ett speciellt ställe och gärna i omklädningsrummet så får den stå med bladet neråt. Annars måste jag alltid ha bladet uppåt, för det känns som att det chockas liksom annars när det bara står så. Men utöver det så är det ju allt sånt här med att inte just att man ska knyta en sko för den andra och sånt där. Men det är mycket annat, att jag måste gå som i alla fall tredje sist från plan och ta med mig en boll efter varje uppvärmning och stå vid visst ställe vid målet och knacka lite och sådana där saker som syns lite på matchen sen. Eller innan. En grej som jag har som det var Pelle Tarenius systers kille som sa, vad fan har han för problem där? För då, jag står alltid vid målet, så står jag och sparkar två gånger och sen en och sen klubban och tar den runt och går runt. Måste alltid gå närmast målet. Och då är det många som tycker att jag har grova problem för man håller på så där. Men det är sånt som sitter i huvudet som bara måste vara. Man har alltid gjort så då får det fortsätta liksom. Ska jag visa vart den var? Jag kan visa var den var. Nej, för det kommer gå, ja, så. Okej, alla tre, ja. För grejen är, man hinner inte se bollen. Ja, alla tre. Den är närmare dig. Två, tre. Vadå en, två, tre? Hörs, vi hörs. Tveka. Jag såg ingenting vad Libby körde, alltså. Libby körde med tumman där. Ja, jag tog till. Ja, jag lovar. Som har haft en fin form och fortsätter att leverera när han serverar Tarenius. Elius. Spelar rakt i gapen på Weissbach och då är det 1-1. Helt seriöst. Vissa gånger vi pratade om innan att vi också ska byta lite med barn via varandra. Nu är det några gånger så att vi ska rida och tror att vi liksom ska göra en mot fyra och göra grejer. Byt med boll istället. Vi har sett inom flera sporter. Joel Ingesson, han håller sig till innebandy och det gör han väldigt bra dessutom. Som står välplacerad. Hallqvist med fart i mål! Sebastian Palmqvist efter halvvägs in i matchen. Ligans bästa lag i även i numerärt underläge. Nu då 5-5 och det kan komma mer här och det gör det! Här gäller det att följa upp när man till slut hittar Landwehr. Weissbach avslutar i mål! Gör boll trygga. Hilsborg med Ese i mål! 7-6 efter 17.41. Men det hängde banne mig på håret. Hilsborg hämtar upp 7-1 till 7-6.
Mullsjö vinner alltså matchen. Ett bra avslut på en bra dag. 7-6. Väldigt, väldigt tajt match. Sebastian gör en fantastisk match. Han gör en fantastisk dag. Tack så mycket Sebastian för att jag fick hänga med dig hela dagen. Tack Mullsjö för att ni är superproffsiga. Och inte minst, tack alla ni där hemma som har tittat. Om ni vill att jag ska fortsätta och hänga med spelare inför SSL-matcher kan ni väl kommentera eller likea eller göra någonting med den här videon så jag vet att den är uppskattad. Hur som helst, ha en bra dag. Vi ses i nästa video.